och välkommen till en ny video. Vad fan händer med den här linsen? Okej, ja men du, what's in your bag? För du tar alltid med den här när du är alltså inne i gymmet. Ja, ja. Och jag har typ börjat med det, jag också, men min väska är skitfull. Nej, det är söt. Men här är min big ass bag. Shaker, givetvis. Vad har du i den? Ja, men här har jag faktiskt Awaken. Och det måste vara Sweet Peach, den bästa. Mm-hmm. Två skopor, när det är ben i alla fall. Måste ha. Den är fan toppfylld också. Det är shaker. Den är toppfylld. Det där är ju kissa ner det alltså. Ja, ja, 100%, men det gör jag varje dag. Ja. Och sen har vi... Ja, men du, jag köper den då. Ja, eller hur? Ja. Alltså, underpasset, givetvis, EA. Lite intra här. Men varför är det bra med EAA? För att jag har en sån där hemma, men jag har inte ens använt den. Varför är det bra? Men för att fortsätta liksom få de här, liksom, nu är, alltså jag är inte bra på att förklara, men få de här liksom aminosyrorna, det här snabba liksom nedbrutna, att det tas upp snabbt liksom underpasset. Mm-hmm. Det är det jag vill ha, liksom få den här lilla extra liksom, inte energin, det är ju inte som energi i liksom koffein. Nej. Alltså att du får det här lilla extra till musklerna. Sen kreatin här i en knarkverk. 100%. Mm. Ja, sen givetvis, nu när det är ben, då är det ju såklart mina fina knäskydd. Oh, de där ser typ, de där ser jävligt bra ut. Ja, de där, alltså, och jag vet inte, jag tror det tog en halvtimme för mig att få på dem första gången. Men ja, jag kan tänka mig det, men det där är inte det här, typ någon så här, de som så här, kör lite powerlifting och sånt, jo, eller styrkelyft. Men jag tänkte att jag ville ha ett liksom bra märke, och så hörde jag att de här nya liksom skulle vara bättre, de är lite tjockare typ. Mm-hmm. Så de tog jag. Och alltså, hur mycket kostade de då? 1,5. Sen måste jag ju ha antingen mina AirPods eller mina Beats. Och sen så, ja, kan du vara trevligt, lukta lite gott. Ja. Yeah. Nummer 71. Snus, såklart. Ja, två stycken också. Det är fan, det är bra. Jag har också två med mig. Alltid två. Ja, ja. Men man har lite variation. Ja, ja. Men sen har jag ju massa ditten och datten också, men det är ju inte så intressant. Nej. Men fan, det finns lite deodorant och lite dragrämmar och såna här som jag aldrig har använt, wrist wraps och socker och tights, ifall de man har på sig sprick, för det har hänt några gånger. Har det hänt? Ja, vet du, oj shit. Paniken. Men scrunchen alltså är inte att lita på vissa tights. Nej, shit. Ja. Fast ja, i värsta fall, sen nu när du har på den här typ, ja men, pump covern, då kan man ju dra den. Jo, precis, annars. Exakt. Men, jag har sällan det. Alltså, ännu mer parfym. Ja, men du, man kan aldrig ha för mycket, eller för tampon. Lite. Kan mycket. Ha? Ja, ja, ja. Till... när man har ögonfransar. Ja, just det. Då måste man ha en buffel. Och sist men inte minst, tydligt. Ja. Ja, men nice. Det var fan, det var en bra... Det var faktiskt en bra gymbag, måste jag säga. Bra innehåll. Ändå. Typ allt, men verkligen allt man behöver. Jo, men jag tänkte. Ja. Alltså det är liksom... Mm. Ja. Det här känner jag att det här behöver jag. Ja. Vi ska träna ben idag. Och jag ska gå och styra. Så det känns jävligt kul. Ja. Och att kul att du kom hit till Luleå. Ja, men det är klart. För min skull. Ja, det är klart. Vänta nu. Du sa att du aldrig kör med stång och kör inte rak mark så här. Nej. Men alltså du är jättestark. Det här är inte roligt. Jävlar. Ja, det, nu är det fan att hålla i sig alltså.
stress, för att jag blir så irriterad för att det blir inte bra. Nej, men det är en vanlig sak. Ja, det är det. Absolut. Ja. Den har jag börjat köra sen. Ja, det är så ja. Kul. Wow. Den är riktigt grym. Jo, den är hemsk. Men bra liksom. Det är riktigt så här bra push-out. Liksom bara mata ut det sista typ. Sista som finns. Sitter krämen. Och bra. Ja. Yes. Kom igen. Bra. Yes. Yes. Fucking hell. Jo. Inga konstigheter. Nej. Jag tar det här på allvar nu. Ja, verkligen. Nu har vi kört två arbetssätt, eller toppsätt. Så det vi ska nu ta bort det vikt. Och nu kör vi på... Ja, men satsa på 80. 80. Jag tänkte köra samma, så jag tar bort 5 kilo. Mm. Vad var det där? 10. Yes. 10 totalt, jag tar bort 10 kilo. Jajamän. Oh my god. Så nu ska vi köra, men vad fan heter det? Baksida ben? Lower curl heter det. Ja. Och då tänker jag att man kan köra till 12 reps. 12 gånger 3. Ja. Den är aha, fan vad nice. Men jag tror, jag vet inte om det kanske bara finns en här. Men i alla fall, nu så ska vi köra vader. Och vi ska köra, alltså jag tänker att vi ska köra tre set där också. Är den där? Jaha. Ja, vi kanske ska testa ny vadpress, vadmaskin som Camilla rekommenderar. Så får vi se vad hon har hittat här, för spännande. 10 av 10. Aha, men fan vad nice. Ah, ja, nej men vader i den här. Det är bra. Hur mycket vader kör du? 3 gånger i veckan kör jag. 5 set, 10 reps varje pass. Så 5 set. Ja. Oh my god. 150 reps i veckan. Åh jävlar, alltså det är fan sjuk, men du har ju bra vader. Om du kör 150 reps i veckan vader då... Då kommer jag se resultat, säger du. Den är inte så explosiv på filmen i den här direkt, men... Nej. Ja, nu ska vi köra stretch. Men det här är faktiskt inte min uppmaning. Eller det är ditt... Nej. Ja, men jag värmer upp lite grann. Jo, i övningen. Ja. Så här, liksom. Nej. Alltså, nej, fan. Glas. Oj. Ja, men vi börjar, du är 26, jag är 25. När fyller du år? September. Ja, men då är det ändå 26 ett tag till.
Jo. Och snart fyller du 27 och då är det fan jävligt nära 30 alltså. Jo men, det är det jag menar, det är det vi har. Nej, vänta, hur fan... Vad gör jag ens? Det ser ut som att jag ska skita ner. Jag försöker att liksom komma ner. Och så... Som sagt, det här är bara något jag... Det här är inte såhär how to. Alltså jag är helt oförmögen när det kommer till det. Nej. Stå på händerna. Nej, jag vågar fan inte. Nej men gud, jag hörs. Nej. Liksom. Alltså förstår du, jag kanske inte behöver det här. Ja men kanske. Jag går inte. Jag lovar att jag kommer. Du gör det liksom på. Tack Camilla för att du var med idag. Tack för att du var med. Ja. Vi hörs och syns. Puss och kram, skumma dans.